Jag brukar babbla så jävla mycket, så jag ska försöka hålla mig kort, snabbt, snyggt. Jag fick brain freeze. Åh, snabbt var det. Ah, brain freeze. Åh. Men det här dieten, det går ganska bra. Jag, de här fyra första veckorna så har jag försökt att få struktur. Få bort cheat days och sånt där, att man sötsuger. Så jag tänkte att mina tips till sötsug är de här. Drick mycket vatten, mycket protein och bara tänk på vad fan ni vill uppnå. När ni börjar se lite resultat kommer ni vilja fortsätta. Och det är det som motiverar mig. Bara fortsätt, fortsätt, fortsätt. Drick mycket vatten, ät mycket protein och slut inte helt enkelt. Kör på. Säger jag. Som idag ska jag cheat dig. Nej, det blir nog, ja. Jag har länge sedan jag hade en riktig så här cheat day. Jag hade ju en förra helgen när frågan förlor, men nu blir det en riktig med mat och på mitt vis. Okej, okay, för jag är ett matfråg. Tanken var att jag skulle ha en vilodag imorgon, men Mr. Mexico bara vi måste träna, för jag hade sagt att vi skulle träna, men jag tänkte vila imorgon. Men så mötte jag honom på gymmet nu och så sa han, vad fan, vi ska träna imorgon. Okej, vi kan väl träna imorgon också då. Jag är helt slut, men okej. Jag ska ladda upp idag, så det blir nog bra. Tjena du, jag ska beställa en kebabpizza med vitlökssås och så pommes på. Precis. Jajamän. Det blir kanon. Bra så. Välkommen om 20 minuter. Jag var inte så glad att jobba idag, tror jag. Eftersom man går upp så tidigt så brukar man inte orka så vara upp så länge. Så det blir ju senast typ 11-12. Ja, jag gick av mig klockan halv 10. Åh, Jesus. Jag visste aldrig upp. Nej, men okej. Okay. Ska det kissas? Jag tror det är nummer 2. Nej. Nej men. God morgon. Hej. Oj, okej. Okay. Gott med löv. Eller vad? Hej. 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 Vad är det? Ska jag springa hit igen? Jag visste aldrig upp. Nej men okej. Okay. Ska det kissas? Jag tror det är nummer 2. Nej. Det är nummer 2. Nej men. God morgon. Hej, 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 hej. Oj, okej. Gott med löv. Eller vad? Hej, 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 hej. Oj, Jesus. Aj, åh, åh. Vad sa du? Hej, hej, hej. Vad är det? Ska jag springa hit igen? Boom! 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 Boom!
Kanske hon bajsar. Tackar du på. Fan, fan, du står där. Jag tror hon är vaken. En bacon. Oj, han är naken, okej. Har han god surströmning istället för vad heter han? Fan, heter ammonia. Kräks man. Kräks man, heter det visst. Fan, ögonen är med. Jag kan ta det som sker. We are looking for another hero, another mindless cry behind the curtain in the pantomime. Oh, the line. Does anybody want to take it anymore? Tips för man gör åt cravings. Skit i det. Skit i cravings? Mm. Ert bara, eller vadå? Nej, alltså, jag struntar om. Vadå? Vad cravings? Det är sötsug. Jaha, snus. Nej men. Okej. Det är så du käkar. Varför not? Banankaka. Nej, jag gillar inte varm banan. Ja, det är käkig banankaka, men jag brukar säga jävla banankaka. Bananpannkaka är ganska gott. Ja, det käkar jag i USA. Jaså? USA. Jag är så här chocolate chips på. Ja, chips. Jag menar så här små choklad flingor eller fan. Filma. Jag vet inte med min kamera så inte så. Men jag drack ju en och en halv liter på gymmet. Så mycket. Ja. Det fick jag in. Ja. All right. What the? Look at our apartment. Shit, vad jag ser. Shit, vad cleant. Okej, det här, det är jag som har. Oh, super! Forgot to take them out. Oh, and the bedroom, and the bedroom. Woo! Okej, okay, yeah. Ja. Fuck, det. Ja, oh, den där är ny! Wow, den är ny! Just det, tavlarna. Kolla, jag vet inte om jag ska ha de snäje gitarrarna. De är snäje nu, eller om jag ska ha dem straight heat. Straight heat. Let's see. Kanske så. Kanske lite snett. Lite snett. Jag ska berätta att en ny duschad. Jag, alltså det är klart, jag har umgåtts färdigt med familjen Mexico. The brothers from another mother from the same mothers. Jag tänkte bara säga lite fort ett sista tips. Så här. Sötsug och grej.
att ha inte grejer. Det är svårt att undvika så här, på jobb och grejer. Det kommer alltid att finnas. För alla är inte into fitness. Alla vill inte komma i form och grejer. Så många. Don't give a fucking rat's ass. De vill ha saker. De vill ha get. Men. Ha inte det hemma. Det här är den sämsta vinkeln som jag kunde hitta. Ha det inte hemma. Liksom. För har man det hemma då kommer man bli sugen på det. Och när man blir sugen på det kommer man inte stå emot. Eller man kan, men det är svårt. Det är extremt svårt. Så. Har det inte hemma är mitt bästa tips. Drick vatten om man är sugen. Eller en proteinshake eller något. Bara håll dig undan. Och sen kör jag nu att en dag i veckan. Ät så mycket man bara vill. Och av allt. För att de resterande 6 dagarna i veckan så. Då lägger jag i. Jag tar vara på varenda sekund med träning. Och liksom. Jag kör allt. Allt. För att jag inte. Jag ska inte gå från gymmet och känna att jag inte har gett allt för att nå min mål. Så det är viktigt. Och sen, det svåra är ju kanske att hålla diet och mat. För mat är gott och man vill äta gott och leva nice. Men man får ju kanske ta bort det allra godaste om man nu typ gillar Marabou. Man kan äta Marabou, men till exempel om du tar bort Marabou så äter du en kycklingfilé istället. Eller något annat, typ köttfärs. Nötfärs är bra. Det väljer man själv och så funkar. Men det som funkar för mig är ju kött och ägg och proteinpulver och kvarg. Jag har ju visat vad jag äter. Och en annan grej är väl att jag vill komma med bättre material. För att det här har blivit lite, det blir lite trampigt. Så stampa lite. Det jag vill göra är väl göra något nytt. Men nu med allt det här corona och så vidare. Då är det svårt att. Det är svårt att hitta på saker. Men we're gonna make it happen. Something. Någonting ska vi göra. Och förhoppningsvis får ni se det i nästa video kanske. Efter den här. Aj, det är jobbigt för jag är youtuber. Och jag vet inte vad jag ska göra. Det går ju att hitta på saker hemma också. Men jag vill ju hitta på saker. Ni får hålla er friska. Och hoppas ni gillar den här videon. Hoppas ni gillar min form. Hoppas ni blir motiverade. Jag hoppas det. Det är målet. Att ni ska bli motiverade. För jag ser med resultat, jag blir motiverad. Och jag fortsätter att träna som fan minst 6 dagar i veckan så jag kan äta som en gris den 7:e dagen. Ha det bra, sov gott, eller god morgon. Ha det gott.